I år är det exakt 100 år sedan berg-dalbanan på Tivoli i Köpenhamn byggdes. Inför jubileet i juni har den gamla träkonstruktionen renoverats för 35 miljoner danska kronor. Man har bland annat återskapat de ursprungliga bergstopparna som revs på 1920-talet. Men kan verkligen en berg-dalbana från 1914 konkurrera med dagens åkattraktioner? Det kan faktisk godt. Altså det er, så vidt jeg er orienteret, det mest populære forlystelse i Tivoli stadigvæk. Jeg tror, der er mange, der er nogle af de unge, der godt vil have nogle af de vildere forlystelser, og der er nogle af børnene, der skal have nogle af de små forlystelser. Men alle vil gerne prøve rutsjebanen. Så det var også derfor, vi synes, det var på sin plads at fejre den rigtig meget i år. Ikke? Til sidst, tror du, den står kvar om 100 år til? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Og det håber jeg. Tivolis berg-dalbana är en av världens äldsta i sitt slag och en av sju som har mänskliga bromsar ombord på tågen. Jakob Jörgensen har bromsat i 8 år. Jag älskar mitt jobb. Jag har kört rutschbanor hela världen. Det är min hobby att köra rutschbanor. Så för mig att få lov till rent faktiskt att få lön för att köra rutschbanor, det kan ju inte bli bättre.